Hej, mitt namn är Hans Jansson. Jag är ingenjörsgeolog till utbildningen och har jobbat cirka 15 år med många olika internationella projekt i Asien, Europa, USA och så vidare. Jag har aldrig någonsin sett ett så illa planerat projekt som Västlänken. Det var ju så att projektet är beslutat av våra politiker, inte våra tekniker. En penna ska man aldrig låna ut till en politiker. Vi har Götatunneln som ett exempel i Göteborg som byggdes mellan 2000 och 2006. Den är 1,6 km lång och är två lerschakt om totalt 500 meter, cirka 15 meter djupa. De två schakten kostade cirka 3 miljarder utav projektets totala 3,5 miljarder. Vi har ett par andra stora katastrofprojekt i världen. Vi har The Big Dig i Boston. 6 kilometer tunnel i lera och besvärliga förhållanden. Boston är en hamnstad precis som Göteborg. Tunneln skulle tagit 6 år att bygga. Den tog 23 år. Den skulle kosta 20 miljarder och kostade till slut 170 miljarder. Lagstämningar pågår fortfarande. Vi har ett annat närliggande projekt, Amsterdam, med den nord-sydgående tunnelbanesträckningen på cirka 6 km i sand- och vattenmättade förhållanden. Den skulle tagit 9 år och kostat 14 miljarder. Den kommer att ta cirka 16 år innan den är klar nästa år förhoppningsvis, säger de i Amsterdam, och kommer att kosta cirka över 40 miljarder mot planerade 14 miljarder. Västlänken har 4 stora djupa schakt, väldigt breda och djupa. Det kommer att vara väldigt högt grundvattentryck i botten på schakten. Det kommer att vara mycket svårbemästrade förhållanden. Man har aldrig gjort så stora och djupa schakt tidigare i Göteborg. Det är internationella kontraktörer som kommer in och tilläggsbeställningarna kommer att hagla. Trafikverket, enligt mitt förmenande, har inte kompetensen att leda ett sånt här avancerat projekt. Men det spelar ingen roll, för det ska ju inte bli av, eller hur? Gör om. Gör rätt. Det finns många bra alternativ, bland annat Gårdalänken. Vi har många skickliga tekniker i Sverige. Gårdalänken går hela sträckningen i berg. Gör om. Gör rätt. Tack för ordet.